Hej och välkomna till detta samtal som har organiserats av Påviska institutet i Stockholm. Jag heter Arthur Schultz och jag är historiker och författare. Framför oss har vi ett tankeväckande samtal, tror jag, om en i flera avseenden speciell resa till Auschwitzmuseet som Påviska institutet anordnade hösten 2020. Huvudpersonerna på den här resan var systrarna Johanna Söderlund och Jenny Karlsson samt professor Adam Stonek. De flesta som besöker museet Auschwitz-Birkenau har ingen personlig koppling till detta forna nazityska koncentrations- och förintelseläger. Men för E3 har platsen en annan betydelse eftersom nära släktingar till er varit fångar i det här lägret. Jenny och Johanna, berättade er mormor någonsin om Auschwitz? Ja, det gjorde hon ju. På mitt initiativ att jag började fråga henne en viss ålder när jag studerade till lärare och läste och pluggade i Lund och i Stockholm och kom i kontakt med historieintresserade personer och började reflektera mer över min bakgrund och vår historia. Jag hade också vetat att det fanns hemligheter, så att säga, något dolt i familjen, i släkten, hade vi förstått av våra föräldrar och vår mamma. Man kan väl säga, vi visste på sätt och vis, men det är först för 2-3 år sedan som släktingar i Polen hörde av sig så att man hade sett mormors namn i Auschwitz-arkivet. Men det var ingen era föräldrar som sa ett ord om detta eller inget sånt? Så det är en del av vår resa ju, att detta har varit så svårt att prata om och så dolt så länge. Att vi har bara vetat att mormor har varit, ja, vi har vetat att hon har suttit i Auschwitz, varit där. På något vis har vi vetat det, men inga detaljer. Vi har inte kunnat fråga om det på rätt sätt. Vi har inte kunnat hålla samtal om det, varken med då våra föräldrar eller med henne. Eller våra släktingar eller hennes då dotter och hennes son och mamma och morbror. Men vid 20-årsåldern så började jag intervjua henne och fick vissa detaljer nedskrivna. Allt från hur hon... Vad berättade hon då? Hon berättade att hon en dag blev bortrövad från... blev hämtad av nazisterna, av SS, av Gestapo. För att deras familj, hennes bror var någon form av motståndare, motståndsman, partisan. Och att hon har hamnat där med, det är en ganska lång historia, jag tänkte, kan jag inte ta alla detaljerna nu, men det började när hon kom till ett lokalt fängelse i Wronki, som vi också har besökt under vår resa med Polska institutet. Alltså det lokala fängelset i Wronki satt hon i ett år som ung, väldigt ung flicka, 12-13 år. Sedan på något vis har hon därifrån kommit till Auschwitz, transporterats vidare till Auschwitz. Och den detaljen tycker jag är väldigt intressant, varför hon inte fick åka hem när hon hade avtjänat sitt straff mitt under kriget, 39, 40, 41 någonting, då när hon försvann från sitt hem. Men på något vis har hon, och det förstår man att många polska människor, många polacker har hamnat i koncentrationslägret Auschwitz-Birkenau. Och den historien tycker jag man ska titta betydligt närmare på, alla polacker som var där och överlevde. Ja, det dog ju en 150 000 polacker där, för det ska man ju komma ihåg att lägret byggdes ju för att ta emot polska politiska fångar, och det här var ju den första transporten, tror jag, kom till Auschwitz någon gång sen sommaren, tidig höst 1940. Och det var inte ovanligt, som du säger här, att många polacker som hade suttit i fängelse, de efter avtjänat straff så blev de inte alls fria, utan de kunde skickas vidare till antingen koncentrationsläger eller arbetsläger. Men du nämnde det att det var släktingar till dig också som hade upptäckt att hon hade suttit i inte upptäckt att hon hade suttit i läger, men hade fått det bekräftat att hon hade suttit i Auschwitz. Vet ni vilket fångnummer hon hade?
Ja, det vet vi, men jag kommer inte ihåg det, men hon har ju berättat det när hon pratade med oss, så har jag ju också tagit bort den tatueringen, så vi har aldrig sett den. Men det visste vi först när släktingarna tog kontakt med Johanna, så fick vi ju mer detaljerad information. Det är precis som Johanna säger, att innan dess så var det, när vi växte upp, så var det en historia som vi visste om, men inte gick att tala om. Sen när mormor och Johanna pratade mer under Johannas utbildning, så fick vi lite mer sammanhang i historien. Och det var först nu för 3 år sedan som vi fick fakta kring det hela och försöka börja bygga en tidslinje. Varför tror ni att man inte pratar om det? Ja, men det tror vi för att en blandning mellan helt enkelt skam och någon slags mekanism för att klara sig, så helt enkelt. För vår mormors del så tror vi att det var helt enkelt för svårt och att hon inte haft någon hjälp alls att hantera det hela. Jag tror för vår mammas del var det säkert mer, och fortfarande är så, att hon, ja, hon inte kännas vid det. Nej. Men med den kunskapen som ni har idag och efter de här samtalen med henne, även om de kanske var fragmentariska, så vilka tankar var det som passerade i era huvuden när ni liksom har fått det här bekräftat? Och ni har ändå känt till det, men det är en annan sak att ändå få det bekräftat och sen så förbereda en resa. Vad var det ni liksom, vad tänkte ni då? Att det skulle underlätta på något sätt en djupare förståelse, eller var det andra tankar som svepte förbi? Vi har ju alltid vetat att det finns ett oerhört mörker, en historia som liksom präglar alla i vår familj på olika sätt. Strömningar och också ett ansvarstagande, alltså att prata om de här sakerna på ett annat sätt ännu i vår samtid. Så allt detta spelade naturligtvis roll när vi fick chansen, alltså den här väldigt fina chansen tillsammans med Polska institutet, att besöka dels mormors hemort och fängelset i Wronki och sedan då Auschwitz-Birkenau. Vi gör resan tillsammans med kunniga Adam och kunniga Polska institutet och guiden på Auschwitz. Men jag sa det igen innan, att vi försökte ha det här perspektivet, att dels in all fakta och information om Auschwitz-Birkenau och det här personliga planet, att alltså vi försökte förstå att människor har varit här och blivit, alltså vilket ställe vi var på, dödslägret, att så många människor har gått där med den här totala, alltså det är ju ofattbart man går där, det som har hänt. Man försöker ta in, detta har hänt, alla de här människorna här och den platsen besöker vi just nu liksom. Så att, det är väldigt, väldigt stark resa, väldigt starkt besök. Vi återkommer till det. Adam, du har ju en närmare familjemässig relation till Auschwitz, om man nu får uttrycka det på det sättet. Men din mor var ju internerad i lägret och du har också besökt det flera gånger tidigare. Och även med dina barn känner jag till. Vilket avtryck har hennes umbäranden i lägret haft på er familj och på dig själv? Genomgripande, om jag ska ta det med ett ord. Min mors trauma blev väldigt, väldigt tydlig. Och som det är nämnt här innan, så fick ju inte, så att säga, de här stackars krakarna som kom med vita bussarna, de fick ju ingen debriefing. Man kunde ingenting sånt, man kunde inte hjälpa personer psykologiskt, utan de fick ju hjälpa sig själva. Och det var väldigt, väldigt tydligt i min mors fall, från den unga Bozena Janina som kom från lägret med 46454 på underarmen. Som snabbt lärde sig svenska, som kom in i samhället, till medelålders kvinnan som hade barn då och det stora ansvaret, till den åldrande människan där krigstraumat kom tillbaks i den milda grad
att hon kunde nog inte prata mer än en minut om annat, om barnbarn och sånt där. Och sen var hon tillbaks i Auschwitz-Birkenau. Så att säga, det där fick jag mig till livs, så jag har så att säga på något sätt levt jämte henne. Man måste ju tillägga också att min far kom ju från Stutthof med de vita bussarna, så jag hade så att säga dubbel information. Och Stutthof är ju utanför Danzig, eller dagens Gdansk där, tyska lägret. Stutthof var ju ett av de första lägren som byggdes för polacker. Redan på krigets andra dag, 39, började man bygga Stutthof. Men det var ett sidospår. Men, så jag förstår att du har levt, alltså ni har levt i den här skuggan av Auschwitz. Men jag kommer återkomma till en fråga sen om hur man som före detta fånge kan återfinna lyckan i livet. Vi kommer nog avsluta med den frågan, tror jag. Johanna och Jenny, kan ni säga några ord sen? Alltså, kan ni själv berätta lite om hur ni förberedde inför resan till Auschwitzmuseet? Var det ni som kontaktade Polska institutet eller var det tvärtom? Och kan ni berätta lite om den gången? Ja, gärna. Alltså, vi hade ju en oerhört professionell förberedelse tillsammans med Michel på Polska institutet och Polska institutets personal. Och under väldigt speciella förutsättningar i och med att det var covid-pandemi i hela Europa. Ju. Så att vi var ju, det var i sig en väldig anspänning för att vi skulle kunna genomföra resan. Men det var ju via Polska institutet som vi fick alla detaljerna och vi fick möjlighet att genomföra det trots restriktioner. Och det var ju de som egentligen förberedde oss på alla vis. Men den här historien som jag skrivit ner om min mormor utifrån intervjuerna som jag började göra i 20-årsåldern, som ju är, man säger, stora drag för hon försvann från sitt hem till hon kom till Malmö 1945. I stora drag så är ju det Auschwitz-berättelsen, eller tiden från Auschwitz, med i vissa detaljer som jag ju naturligtvis berättade om då för Polska institutet. Så utifrån dem så fick vi vissa jämförelser med andra historier och andra personliga berättelser kopplat till information i stort, alltså fakta generellt. Så förberedde vi oss utifrån den. Så utifrån vår personliga tidigare bild så att säga, så fick vi då adderad reell, väldigt mycket fakta presenterat för oss och professionell guidning. Men en sak är att läsa in sig på det och få guidning. Men hur förbereder man sig, jag vet inte, känslomässigt, mentalt? Ja, men för min del där kan jag säga att ja, men på ett plan inte så mycket. Och inte för att man inte vill, utan mest för att man inte vet vad man ska göra. Mer än att man säger att men nu åker vi och så hänger vi ihop där och så vet vi så pass lite som vi ändå visste. Och jämfört med Adam då, inte alls lika pålästa och insatta. Och så tar vi det ungefär så. För att vi hade ingen annan metod på hur vi skulle förbereda oss. Precis. Och det var ju just när vi kom, som sagt, vi försökte ta in att här var unga mormor Stanislav har gått bland många, många andra som var i det här, på den här vidriga platsen, i det här vidriga sammanhanget. Utsatt, och vad innebar det alltså att vara där? Vad gjorde man som polska, ung polska där? Så det var många sådana funderingar på henne personligen, men till alltså mänskligheten i stort också. Och den här minnesplatsen, så det var väldigt många stämningsfyllda moment som vi delade tillsammans med Adam och Havel och Patricia där inne i Auschwitz lokaler på grusvägarna, i gaskamrarna på minnesplatsen. Och sen var vi utanför lokalen där vår mormor har sagt att hon har vistats, alltså bott, haft sin plats. Den lokalen var vi och satt våra händer på väggarna. Och liksom försökte känna in
stämningen att ja, nu är vi här liksom. Men vilka förväntningar hade ni på det här besöket? Alltså, trodde ni då, du har varit inne lite på det här då även Jenny, men trodde ni att ni skulle få några svar eller åtminstone få en känsla av det här helvetet på jorden och vad det gjorde med människor och särskilt er mormor? Eller är det för mycket information på en gång? Jag vet inte hur många dagar ni var där, men jag vet att när jag själv, jag har besökt lägret flera gånger, men jag har ju ingen personlig koppling, jag har ingen i min familj som satt där, så när man är där första gången så det är överväldigande ändå. Alltså man kan inte ta in allting, och så har jag besökt lägret flera gånger efter det, men det kanske låter lite väl, inte klischéartat, men alltså det är någonting i luften där. Det är någonting i atmosfären. Det är någon tyngd som finns där som jag inte kan sätta ord på. Det har jag känt själv, men för någon som har haft en släkting, alltså, man kanske kan liksom nästan känna att man kan nå varandra på något sätt, den här tidsdistansen som skiljer er åt. Hade ni några sådana tankar eller känslor? Jag håller nog med dig, Arthur, på den punkten. Under årens gång här, jag har ju varit där flera gånger också. Mest Birkenau. Det är Monde, ett av så att säga de största så att säga monumenten över mänsklighetens förskräckliga ondska. Det är det ena. Det andra är ju att det samtidigt då på grund av denna ondska är kanske ett av de största monumenterna en kyrkogård. Och man måste förhålla sig till alla som har suttit där när man är där. Det är kanske det som är den tunga luften. Ja, någonting är det i alla fall. Var det någonting ni också upplevde, Jenny och Johanna? Ja, men jag tror vi hade liksom två spår kan man väl säga lite som Johanna var inne på. Alltså det ena var ju liksom lite ja, men fakta och förstå historien och vad som hänt. Och sen sätta det i relation till våran mormor och vad det har betytt för alla som har kommit efter henne då, inklusive oss. Men det är ju helt riktigt som ni säger att vi var ju där många timmar tillsammans den dagen när vi var på Auschwitz och på slutet, andra halvan när vi var i Birkenau, på slutet på den dagen så kände man ju tyngd och skräck, precis som du säger, som man inte alls hade varit beredd på. Det är ju verkligen skräckvälde. Jag skulle gärna vilja addera alltså, just den här känslan av hur man att vistas där så pass länge eller under månader eller år, vi vet inte riktigt hur länge, men hur kunde liksom såg en dag och ett dygn ut? Det man vet om förhållandena är ju helt ofattbart att man ens överlevde den tiden och jobbade så hårt i dessa förhållanden och hela tiden under dödsskräck då för polackerna. Och sedan å andra sidan så såg vi ju bilder på judar som hade anlänt, vår mamma var inte judinna. Måste säga, var inte judinna som har körts rakt in och vet att liksom, det finns ju bilder där inne när de står och märkte med sina stjärnor och börjar förstå var de har kommit, att de lurades dit. Den uppfattningen hade jag, att många, många människor lurades dit. Och på något vis visste inte riktigt vad de var, men när de klev av sedan så förstod de ju snart. Och den maktlösheten och att försöka liksom, försöka är den maktlösheten måste vara vidrig så, och att det är systematiskt att liksom, allting hade brutits ner så systematiskt och nu fanns bara den här dödsplatsen kvar liksom, för de här människorna och antingen överlevde man som var mormor eller så gjorde man inte det och just hur många som överlevde som är ju liksom ett osynligt mörkertal eftersom det har varit väldigt svårt att prata om det. Just vad de har sett, vad de har fått göra, de som överlevde. Man kan ju säga det också att, om jag får tillägga, att Museum Auschwitz-Birkenau är ju uppvisat i
Jag skulle vilja säga att man försöker uppvisa det i originalskick så gott det går. Jag har varit i koncentrationsläger som typ Dachau, eftersom morfar satt i Dachau. Jag höll på att tappa hakan. Jag trodde att jag hade kommit till bed and breakfast ställe. Så vad heter det? Att presentera förintelsen och så att säga hela konceptet med dödsfabriken är ju, de lyckas ju mycket bättre med det på Museum Auschwitz-Birkenau än vad man gör till exempel då i Dachau. Ja. Många tyska så att säga ställen får man ju liksom inte samma möjligheter att få en kontakt med hur det såg ut. Jag har varit i Ravensbrück också, och det var bara delar av lägret som man kunde titta på. Men du har ju besökt Auschwitz flera gånger, så har din egen syn på det här lägret förändrats genom åren? I relation kanske till andra läger som du är inne på lite nu? Om jag får säga så, att jag var där första gången med min mor. Och då var vi så att säga, och det var tidigt 70-tal. 70-tal? Mm. Ja. Den där vagnen stod där, kommer jag ihåg, tågvagnen, på sidospåret jämte rampen. Dock var så att säga monumenten, de var så att säga, talade ett annat språk. Då på den tiden, om jag inte minns fel, så stod det inte nazisterna, det stod tyskarna. Och det stod inte typ i en miljon som hade så att säga mist livet, utan siffran var nog snarare 3 miljoner tidigt 70-tal. Det där har ju så att säga ändrats och det har vi fått förhålla oss till. Du frågar också om mitt förhållningssätt till lägret har förändrats. Ja, jag har ju så att säga blivit berikad med att jag har sett huvudlägret också senare. Innan så var det ju bara min mor som berättade. Så det ger ju en lite annan bild än dödsfabriken Birkenau. Du har ju besökt det här lägret med dina barn, och det finns en... Kan du berätta lite om, det finns ett speciellt tillfälle med din dotter kanske det var, kan du berätta om det? För jag tycker att det är så, berätta gärna. Vad heter det? Jag kom ju så att säga så fantastiskt nära min mor. Det var ju på sätt och vis en ynnest, men det var ju också så att säga en avlastning för henne och en kanske last på mig som liten människa. Hon berättade nämligen att hon hade många historier som så att säga som var de där traumatiserade, som aldrig försvann, som kom igen i drömmar och sånt där. Och en historia var att hon tittade ut genom fönstret i den här baracken, kanske samma som vi var inne i, vilket var alltså sjukstuga eller revir där man hamnade om man så att säga till exempel hade tyfus som mor. Det var nog 2 tyfusvågor över Birkenau om jag inte har fel för mig. Och då så ser hon ett litet barn som så att säga har, för de ligger ju nära rampen, de lägerbarackerna. Ett litet barn som klampar kring i tofflor i leran, i februarileran där ute. Så kan hon höra genom englasfönstret att barnet ropar, jag vill till mamma, jag vill till mamma. Det där sa hon till mig, att det är en sån där berättelse som jag kommer ha på mina ögon när jag dör. Det finns flera och det finns mycket hemskare som jag inte ska dra här nu. Men vi åkte då med mina flickor
till Birkenau. Och ja, farmor var ju inte abstrakt. Hon så att säga kunde ju förmedla krigstraumat. Barnen kunde förstå hur drabbad hon var. Så då, för de hade ju farmor framför sig. Men att komma då till lägret, det på något sätt gav realism och förståelse. Även för dem, precis som det gjorde för mig när jag var där på 70-talet. Jag satte liksom fingret på verkligheten. Och då så säger, då är vi inne i den här baracken som vi kanske var inne i, just kanske den. För de öppnar ju bara ett fåtal av dem för besökare. Och då så längst där inne så fanns det ju ett fönster. Ett spröjsat fönster som var dammigt och eländigt. Och det fladdrade en fjäril och slogs mot fönstret. Och då säger min lilla Anja, titta far, den vill ut till friheten precis som farmor ville. Och då förstår man vilken viktig roll man har som förälder att säga förmedla. Och hur detta kom ut ur barnets huvud är rent fantastiskt, tycker jag. Mm. Verkligen. Ja, jag blev lite berörd av det, men ja. Jag kan gärna kommentera lite där. Att vi har ju också hört många historier och detaljer. Så en del när jag har frågat, som jag har nedskrivna, också de mest vidriga detaljer man kan tänka sig. Men vi har ju tvärtom då inte fått några spontana berättelser, aldrig, utan vi har i så fall fått väldigt fråga efter det specifikt och förbereda för samtalet. Det har ju aldrig nästan kommit något spontant från kriget alls. Från Polens historia och den polska kulturen har mormor gärna berättat och visat, men ingenting från kriget eller hennes tid i lokala fängelset eller i Auschwitz. Jag har aldrig velat nämna. Jag har som sagt, jag har ingen, så vitt jag vet, släkting som har suttit i läger, men min egen mormor bodde i staden Wieluń i Polen, och Wieluń var en av de städerna som bombades först. 1 september 1939. Och det enda som min mormor har berättat är ja, hur de flydde då från staden eftersom tyskarna bombade den. Och så hon också berättat om offentliga avrättningar av polacker och på torget där. Men generellt så det var heller inga, alltså, spontana berättelser, utan man var tvungen att ställa frågor hela tiden. Och jag tror väl att det kanske är ett sätt för dem att hantera och inte behöva tänka på det så ofta, utan jag återkommer till en fråga om det kanske lite senare, hur man kan bli lycklig efter en sån här erfarenhet. Men jag bara tänkte kort, var det någonting under ert besök, särskilt vände jag mig till Johanna och Jenny här, som gjorde mest intryck? Alltså, var det någon byggnad, någon lukt, någon cell, eller var det storleken? Och vi har varit inne lite på det, men var det någonting speciellt som etsade in sig i huvudet på er? Men jag kanske kan börja bara lite. För min del var det den baracken som vi var i nästan sist på dagen. När vi var där, och det var i den baracken som mormor hade bott. Och där gick vi. För det första så var det ju som ni sa, det var en sån tyngd över hela stället. Då hade vi varit hela dagen. Och så gick jag omkring där inne själv, och så var det lite mörkt. Det var på slutet. Och där kommer jag ihåg att jag tänkte att ja, men just den stunden kände jag verkligen att ja, men tänk att hon klarade liksom. Eller hur? Den var, och de pengarna där, och ja, det tyckte jag var supergripande. Jag skulle gärna vilja ta in aspekterna. Jag tänkte på hur nazisterna, om vi säger så, hur de hade organiserat detta som ett samhälle. Alltså med baracker för olika syften och vägar emellan och stängsel, och sen då alltså de gaskamrarna. Och hur de hade liksom organiserat för att detta är ett dödssamhälle eller en dödsplats. Liksom. Och att det hade gått så långt i deras
mentala, den här liksom hjärntvättade känslan att någon har organiserat detta, byggt upp det successivt för att detta ska ske här. Den tyckte jag var väldigt, väldigt gripande, alltså väldigt vidrig, väldigt nyttig lärdom för alla idag egentligen, att tänka på alltså, hur långt det kan gå med att urvattna demokratin, man ska säga. Och människovärdet. Och människovärdet. Mm. Jag har ju varit inne lite grann på det där, och det är bra att du så att säga, säger så här, Johanna. Man har ju lyckats med en illusionistisk trolltrick när man så att säga har trollat bort tredje rikets krigsmaskineri och hela maskineri. Och idag så är det ju bara så att säga, heter det att det är nazisterna. Utan så att säga, det du så att säga låt förstå, det är ju att det måste finnas måste ha funnits ett väldigt, väldigt väloljat maskineri bakom. Och det är väldigt intressant att se hur detta väloljat maskineri bara försvinner. Och man hör så att säga vittnesmål i Nürnberg, rättegångarna och liknande. Nej, men jag utförde ju bara order eller någonting sånt, den stil. Och så liksom är det bara de här gröna massmänniskorna, nazisterna, som blir kvar som skurkar. Men det var ju ett väldigt väloljat maskineri. Och det är inte så, det är långt ifrån så att alla hade nazisternas partibok som utförde det där grisgörat. Nej, man ska ju komma ihåg. Ja. Jag var lite inne på det, alltså just vad polackerna har fått utföra, och de som inte var menade kanske i första hand att mördas där inne, som så många polacker som inte var judar heller. Alltså de har ju fått utföra, det finns ju berättelser, vår moms historia, där de berättar liksom hur man kan inte skilja på vem som var vem längre, och vad som var rätt och fel, och vad som var ondska, och vad som man bara gör, så att säga. Och de mekanismerna är oerhört farliga. Den tycker jag ju att man borde lyfta tydligare till alla samhället idag, alla in i demokratifrågan och allt arbete för mänskligheten liksom. Håller med dig, Johanna. Man kan tillägga att det blir väldigt, väldigt konstigt ibland. Jag har en fru som jobbar som lärare. Och vi har ju precis passerat minnesdagen för Auschwitz-Birkenaus befriel, 77-års minnesdagen för Auschwitz-Birkenaus befrielse förra veckan, 27 januari. Och då så berättar lärare i skolan typ att polacker byggde Auschwitz. Och då är vi inne lite grann på det du säger. Alltså, då har man ju verkligen duktiga idioter till att lära våra barn konstigheter. Det var ju lägerfångarna som fick hjälpa till att bygga upp det större dödslägret. Lägerfångar från huvud-Auschwitz fick hjälpa till att bygga upp Birkenau. Detta hörde jag i torsdags från er så att säga guide Michau. Hans så att säga släkting satt i Auschwitz 1 från 1940. Och han var en av dem som så att säga utnyttjade som straffarbetare för att bygga det större lägret. Jag menar, den typen, alltså man skulle inte komma på idén av att säga att tyskarna använde sig av judar till att så att säga skotta ut askorna och häva in gasade fångar i krematoriet och kallar det att judarna brände sina egna. Men liksom
Det är ju den typen av, så att säga, förvrängning om man inte hanterar den här informationen på rätt sätt. Jag tror att vi är alla överens om att man måste använda ett precis och exakt språk här. Precis. Och det är ju också kanske en anledning till att det är lite, att det finns oerhört många historier som inte kommit fram, eftersom det är den här liksom dubbla rollen offer och vad ska man säga, offer och förövare i någon grad liksom, att, eller i alla fall väldigt mycket skuld och skam. Så det är säkert därför också att inte många berättelser är synliga och hörda, nedskrivna, lyssnade på. Ett sätt som man kan bevara den här historien på, det har ju du det känner ju du till, Adam, alltså mycket väl, för att syftet med ditt besök i Auschwitz när du åkte med Johanna och Jenny var ju inte bara kanske att anta någon form av informell mentorsroll, utan det var ju ett annat syfte, kanske huvudsyftet med din resa också. Du skulle ju lämna över ett dikthäfte till museet som din mamma hade med sig från Ravensburg. Det stämmer, och det dikthäftet, ursprungligen så var det två, och det ena blev stulet. Jag har lärt mig en hel del lägespråk, så att säga. Hon förvarade sitt häfte i den så kallade beuteln, där man hade, så att säga, sin brödbit och matskål. Och det ena häftet blev tydligen stulet, men det andra kom med till Sverige. Och jag såg det, så att säga, första gången kanske när jag var 5-6 år. Och jag var dålig på, så att säga, polska då. Mor öppnade det och jag fick se. Då insåg jag att jag kommer inte kunna läsa det där. Dikterna var ju fullt läsbara, men jag kunde inte det då. Så jag gav mor ett bättre häfte, ett fotoalbum, och bad henne att renskriva dikterna och så att de blev bevarade. Det gjorde hon, men det blev ju någonting helt annat, de där omskrivna. Och originalet kom ju, så att säga, i mina händer efter min mors död. Och idén om att presentera min mor och dikterna i häftet, som visade sig vara väldigt, så att säga, häftet är världsunikt. Där finns, så att säga, väsentligen de flesta dikter som sedan, så att säga, har publicerats efter krigets slut, har publicerats på olika håll. Från olika, så att säga, författare. Så man insåg ju att detta var en jätteklenod. Och Paweł Różkiewicz ska ju ges en del av äran av att det blev ett seminarium, en vernissage, med Röda Korset som ställde upp, och med Museum Auschwitz-Birkenau som var där. Och familjen beslutade enhälligt att vi måste, eller vi donerar häftet till Museum Auschwitz så att det får en arkivarisk, så att säga, behandling, och det kommer mer än oss till nytta. Jag vill, så att säga, passa på att säga det, att häftet, det på något sätt sa mor, det var en av de få saker som hon hade kvar från lägret, men som liksom bevisade för henne när hon började tvivla. Någon gång har jag verkligen varit i det där helvetet. Då tog hon fram sitt häfte och då såg hon, så att säga, att hon hade, så att säga, varit där. Och hon kunde ju dikterna utantill. Det var ju så de, så att säga, förvarades innan de, så att säga, i skuggan av
kvällningen eller när de låg på britsen eller så, när de inte var påpassade, kunde teckna ner dem. Så hon kunde ju dem utan till. Och jag rös i ryggraden så att säga. Hade jag haft hår så hade de så att säga, hade jag rest rag. När hon deklamerade en av dikterna där kvinnorna går ut på Außerkommando, alltså går ut och ska arbeta utanför lägret. Och då så var det ju i dikten att tyskarna så att säga höll rättning i ledet och skrek links, links, links. Och schäferhundarna, de vad heter det, sprang och bet kvinnorna i benen för att de skulle hålla rättning och ordning i ledet. Det där räckte, om man säger som så, för att förstå autenticiteten. Är de här dikterna översatta till, eller ska de översättas till något annat språk? Den frågan har lite olika svar. När vi var när vernissagen gjordes, det översattes en 3-4 stycken av Thomas, vad han nu heter i efternamn, på Polska institutet. Så de finns översatta till svenska. Sen önskar ju vi att Museum Auschwitz-Birkenau ska ta hand om det hela. Min fru då, som är historiker och doktorerat i historia, har skrivit så att säga ett utkast till en bok som så att säga analyserar häftets innehåll. Och under den resans gång så har vi så att säga, hon heter Joanna Jimbińska-Kurek, hon är själv poet och med i Polska författarförbundet. Och hon har ju då under resans gång när hon skrev det där utkastet, så framkom det ju så att det var dikter i häftet som var claimade, att det är jag som har skrivit så att säga den här dikten från 3-4 håll. Så då förstår man att häftet i lägret, det var shareware. Dikterna var shareware. Det enda som jag tänkte ställa, alltså som en sista fråga, är att era släktingar var ju, har ju varit med om traumatiska saker, och genom ert besök där så kom ni ändå dem lite närmare och förstod kanske vad de hade varit med om på sätt och vis. Då. Men trots de här hemska upplevelserna så är det som du har varit inne på, att de kom ju ändå till Sverige, räddades hit, bildade familjer och fick barn och barnbarn. Så jag menar, även om de hade bara en börda, så måste de ändå ha hittat lyckan på något sätt, eller hur? Ja, det tror jag de gjorde, och vår upplevelse av vår mormor är att hon var ju färgstark i sitt polska arv, som Johanna sa, och det delade hon gärna. Och var festlig, väldigt speciell och väldigt stark i sin personlighet, och hon upplevdes ju nästan som att hon hade ett frikort någonstans i samhället och kunde göra lite vad hon kände för att hon trots allt var polsk eller då utländsk. Det var liksom det som var den roliga biten, kan man säga. Men den som var mörkare biten är ju relationsbiten mellan henne och våran mamma och neråt i leden. Den är ju mycket mer svår att hantera. Mormor var ju festlig på sitt sätt, så att säga. Så hon klarade det nog bättre kanske än mellangenerationen efter henne. Jag vill också säga att hon hade också en annan, ett lite krass livssyn, alltså just vad är lycka. Hon skalade ju av väldigt av ett ganska basal inställning till många saker i livet, lite enkel, lite så att jag tror inte att hon har liksom kanske varit ordet lycka vet jag faktiskt inte om jag skulle klistra på hennes personlighet eller livssyn därefter. Men som Jenny säger, alltså färgstark person med många känslor både upp och ner, som vi har fått se, och det har präglat alla relationer, alla led. Och just det här att det finns en hemlighet, mörker, som man inte vill kännas vid. Men lycka vet jag inte om det är rätt ord. Ja. Och sen skulle jag vilja säga att det här med hur man hittar lyckan,
efteråt. Så jag är också väldigt intresserad av hur Sverige, Malmö och Småland tog emot de överlevande polska kvinnorna. Många av dem hittade ju en svensk man, om man säger, och gifte sig väldigt snabbt. Och jag hade det lite som... i det svenska samhället fick någon form av jobb och lärde sig svenska och blev alltså gifta snabbt med svensk man och fick då barn. Och sedan liksom, vår mamma aldrig väl lärt vår mamma ett enda ord polska, till exempel. Och därmed liksom försvann ju också då historien på något vis. Jag kan tillägga en sak om mormor som vi förstod först när vi var äldre. Det var att hon var ofta ledsen. Och då frågade vi liksom, varför är du så ledsen? Och då hade hon alltid någon historia. Men jag gråter för att barnen svälter i Afrika. Och det sa hon i många år tills vi blev stora nog att komma på att de där tårarna var ju för hennes egen sorg någonstans. Så hon på något sätt släppte ut det på det viset. Och därför klarade hon av att vara festlig och färgstark när hon inte var så där sorgsen. Men jag håller med Johanna där att lycka vet jag inte liksom. Men ändå en metod för att klara sig. Ja. Nej, jag tänkte, det är klart att lycka är ju ett väldigt stort begrepp också. Och kanske lite väl överpositivt här. Men ja. Ja, Adam, du har säkert... Ja, får jag fylla på här. Jag kan säga så att, som sagt, du var ju inne på det. Barn är ju en bit av så att säga att man förverkligade trots allt ett liv. Man så att säga fick barn, man hade så att säga, man gifte sig, det blev ett liv i någon mening. Dock ändå så att säga fullt av trauma då fortfarande. Jag vill väl så att säga också säga det att min mor hade också ett sätt, en metod. Det började med att hon lurade oss så att säga och svenska så att säga myndigheter genom att säga att hon var född 1922 när hon kom till Sverige. Medan hon, om man tittar i Auschwitz-papperna och andra ställen, så ser man att hon var född 1918. Så hon måste som kvinna ha tyckt då att tyskarna de stal 4 år för och så då liksom föryngrar jag mig. Så det var en metod i det hela. Sen var hon ju väldigt, en väldigt, väldigt stark kvinna, så hon visade ju inte utåt. Hon kunde ju gråta och hon så att säga sjöng då polska sånger och sånt där, och då visste man att hon var ledsen och det ena med det tredje. Men jag tror nog ändå att hon kände någon form av tillfredsställelse, om inte lycka. Hon blev ju anlitad av svenska samhället. Hon var så att säga edsvuren tolk åt polisen. Hon var med och anordnade Östersjöfestivalen, var ute i skolorna och föreläste och allt sånt där. Och sen så, inte minst på det här planet, att jag fick ju en utbildning. Mina föräldrar kom ju till Svängsta och blev så att säga uppsugna av Facit Halda. Och de var ju ungdomar när kriget bröt ut, fick sitt liv förstört, kan man säga, av kriget. Och de skulle bli något helt annat än kanske fabriksarbetare. Men det fick de så att säga nöja sig med. Men det, på den så att säga skärvan så lyckas de ju då se till så att jag fick en universitetsutbildning också där. Så... Och det temat är ju, får ju mig att tänka på en annan sak med vår mormor. Att det var ju oerhört viktigt för henne att man arbetade. Och det kan jag tänka är ett resultat av att ha arbetat så hårt som de fick göra. För att överleva den här resan de gjorde. Så mormor utbildade sig till barnmorska. Det var väldigt stolt
över och engagerade sig i det. Och sen hade hon massa extra jobb. Hon var sömmerska, hon var någon slags hushållerska till folk. Och när man var på middag och sådär så skulle man skala potatis, var viktigt, och man skulle hjälpa till. Och det var liksom heder i att arbeta mycket. Rätt eller fel liksom, men det kommer jag så väl ihåg. Så det var liksom ingen som blev en soffliggare. Nej, på det sättet så passade du så att säga de här polska kvinnorna och fångarna som kom. Det svenska samhället, det var ju inte så långt ifrån värderingar och så som rådde i svenska samhället. Men hon klagade dock, min mor klagade på att de blev ju utkörda, eller när de var i Ysanne, så det var ju liksom inte ligga på sofflocket. Utan då fick de ju ut och hacka betor och gallra så att säga, grödor. Och det fick de göra typ 4 veckor efter att de hade kommit till Sverige. Så hon berättade att så att säga, näsblodet rann och sådär. Man måste ställa det i relation, så det var ingen lätt resa in i det svenska samhället. Det var det. Men vi kan ändå konstatera att de hade olika sätt att hantera sina upplevelser och sitt trauma på. De kanske aldrig blev lyckliga människor, men ändå att liksom, som sagt, skapade en ganska dräglig tillvaro. Och tack vare vistelsen, eller att de kom till Sverige också, det kan man ju i alla fall fastslå här, tror jag. Ja, men ni har ju varit med om en ganska svår resa. Era släktingar har suttit i koncentrationsläger och ni har själva besökt det här koncentrationslägret. Och det har ju väckt en del tankar. Jag tackar er för att ni har medverkat i det här samtalet som organiseras av Polska institutet och delat med er av de här tankarna och funderingarna. Och med det så säger jag tack så mycket. Tack, tack. Tack så mycket.